God morgon hörni. Idag är det onsdag. Mässingesäsongen är slut för i år. Och nu kör vi hörni. Den här dagen kommer vara fullspäckad. Vi kommer börja med att gå och fixa mina naglar. För det här är absolut värsta jag sett i hela mitt liv. Jag har liksom målat över mina naglar med ett nagellack för att det liksom... Nej, alltså... Usch, det har gått alldeles för lång tid. Så vi ska till Dennis och fixa naglarna inne i Kicksgallerian på Depend. Ni får följa med. Efter det ska vi på ett paddelevent med Måns Zelmerlöw, som har släppt, jag tror det är rosévin eller något sånt där. Hur jäkla kul ska vi ha? Skitkul! Ja! Mina naglar, hörru. De behöver sig en omgång för att säga så. Alltså, kolla min lilla nagel. Ser ni? Den har verkligen växt ut. My little nail. Jag har dock också, mina naglar har gått av lite av någon anledning. Alltså det här är ju liksom mina egna naglar, alltså längdmässigt. Men så gick de av. Så att, vad fint. Men det ska vi få ordning på. Och jag väljer mellan... Antingen så blir det dem, hur fint, eller dem. I can't decide. Vi får se. Nu fick jag precis veta att jag ska ha möte med Erika och Julia direkt efter det här. Så att jag kommer springa dit, köra ett snabbt möte, vi ska signa en grej. Och sen efter det så blir det paddeleventet och allt det där. Yes, men först har ni nya fina naglar. Wow. Nej men alltså, hur fina. De är helt perfekta. Nu ska jag klara min lilla TikTok här också. My motherfucking new nails. Tack snälla Dennis. Detsamma, vi ses snart igen. Det ska inte gå lika lång tid nästa gång. Ha det bra. Nej alltså okej, helt seriöst nu. Jag är helt besatt av Depends Brow and Nail Studio. Alltså förlåt, men är inte typ det här det finaste ni har sett? Alltså jag är så nöjd och jag blir så nöjd liksom varje gång. Så att that's a tip from me to you. Gissa en gång vad jag tänkte göra nu. Jo, det ska jag be att tala om för er. Att inne i den här gallerian så finns även Joe and the Juice. So that's where we are going. Tjena, nu ska vi se, jag vill gärna ha en tunakado, nej, en Joe's Club med extra pesto gärna. Okej guys, jag har min Joe-macka och nu ska vi direkt in på mötet. Det är lite snabba puckar här nu hörni, men det är kul, man gillar när det går fort, eller hur? Jag är så brutalt taggad på den här mackan just nu, jag är så hungrig. Hallå? Hissen funkar igen hörni, det var ju här jag var senast när jag var tvungen att ta typ 78 trappor upp. Okej hörni, dags för möte, nu fucking kör vi. Den här dagen kommer flyga iväg. Hello bitches! Hello, mallan med sig kameran, shocking. Han snålade inte, jag beställde med extra pesto. Han snålade inte med den pesto, kan jag be tala om för det. Ja, jag trodde du hade varit tur. Mm. Alltså kolla, det är helt oljigt liksom. Jag bad om extra pesto, det fick jag. Alltså du fick hela Italien? Alltså, jag fick hela Italien på köpet. Nej men alltså det är så mycket olja här. Kom. It's not good for me, but I still want your body. So dumb, but it's not over. What's up you guys? I am back home. Kolla vad jag hade fått. Alltså, ett paket från Vont. I love that shit, you know. Hörrni, nu är det snabba jävla puckar.
backar. Så det är bara att byta om. På med paddelutstyrseln. Hörrni, om ni tycker att jag ser konstig ut, ska jag be att tala om för er att det gör jag. Min favorit foundation, som egentligen inte är en foundation, det är en BB cream och inte alls så täckande och så här. Den är helt perfekt i färgen liksom. Vem som helst kan ha den, vilken hudtyp som helst, så att den liksom bara flyter in. Den är slut, så jag fick ta min gamla Clinique som jag använde på sommaren. Och nej, men den är så mörk. När jag ändå har er på här, så vackert, tänkte jag visa två produkter som jag vill tipsa om. Det här är en av dem som är från Linda Hallbergs Cosmetic. Det var ju i det budet jag fick hem. Det här är en Glossy Glow Primer for Face, Eyes and Lips. Det här tycker jag är helt jävla perfekt. Det bästa med Linda Hallbergs produkter är ju att man kan ha det till allt. Så det här kan du helt liksom på de cheekbones, så att de liksom pop. Du kan ha det på läpparna, du kan ha det som en primer. Det jag gör, som jag vill tipsa om nu då, är att jag blandar den här med foundation. Alltså, ser ni att mitt ansikte liksom, det är typ, alltså, ja, det kanske inte syns i det här ljuset, men alltså det ser ut att vara gjort av glas liksom. Det här är den absolut bästa primer jag har testat i hela mitt liv. Sen så har vi också den här Perfector. Nu ringer Alexandra här, hon ska också vara på eventet. Hello gumman. Hej hjärtat. Hej gumman. Men alltså, hallå, hur kommer det gå idag? Alltså, det var därför jag ringde dig. Okej, som sagt, Alex ringde, sorry for that. Men den här i alla fall ska jag också tipsa om. Det är en sån Skin Perfection, eller vad det heter, Perfector. Så att man smörjer typ in ansiktet med innan man börjar sminka sig. Och då så här jämnar den ut allting. Så om du är lite rödflammig eller någonting, så blir det väldigt så här blurred out liksom. I fucking love this one. Okej, vi är på väg. Jag insåg dock att jag inte kommer kunna gå hela vägen, för då kommer jag komma sent. Vi ska ses kvart i ner i repan, eller inne vid receptionen liksom, i PDL. Vi får se om jag lyckas få ta på en sparkcykel kanske. We'll see. Min nya, jag vet att jag har varit liksom, ni vet ju det, att jag har ju varit typ anställd eller inte anställd, men jag har ju varit på Halvill, Scarborough och Fo. Så jag har liksom varit flygande i hela huset. Men från och med nu kommer jag endast vara på Halvillska. Sen kommer ni säkert se mig ibland på klubban också. Hörrni, nu ser jag en sparkcykel. Jag kommer fan ta den och köra en bit i alla fall. Den här tjejen fick ni se i helgen, men she's back from the Maldives. Du är jättebrun och fräsch. Ja, men det är ju smink. Men gud, du har ju varit på Maldiverna för fan. Är det någon som har missat det? Det är ju bara det. Hon råkar också vara förlovad. Ja. Det är så mycket som har hänt, jag är så vuxen nu. Jag har precis fått veta då att det är bara proffs som vi ska spela mot. Det kan ju antingen betyda att jag går härifrån svinförbannad, eller så går jag härifrån också som ett proffs. Man kan ju lära sig liksom av proffsen också. Vi får se. Vad lite, mina prenumeranter får se mig dricka vin. Alkiskanalen. Ja, nu blir man ju genast lite nervös. För att jag och Alex har spelat förut, så kastades vi direkt in och möta Måns och någon till. Jag är absolut livrädd. Jag trodde vi skulle ha någon slags fördel för att vi ska vara duktiga och ska vi möta den bästa spelaren direkt liksom. Ja, du är bara kär. Vart är han? Jag kommer äta upp här. Alltså jag är så svettig, det är ju ett helt annat tempo liksom att köra med de här jävla profilerna. Nu är jag och Anders Svensson på samma lag. Vi möter Alexandra och, det är lite oklart, men alltså ser ni, har ni sett mig så här svettig efter paddeln någon gång? Det springs, kan jag be att tala om för er.
Ja, fy fan. Jag var tvungen att sätta upp håret och ta en keps för jag blev så svettig. Jag var inte beredd på det här, hörni. Jag tänkte att det skulle vara som när jag och tjejerna kärat dig lite. Så lugn och ro. Men nu är det äntligen dags för lunch, alltså. Jag bara zonade ut fullständigt sista minuten och bara, nu är jag redo för lunch och vin. Så nu kör vi. Det vi alla har väntat på. Vinet. Som Alexandra sa, hon fick till det för en gångs skull. Hon kan vara lite rolig den där ibland. Äntligen. Inte fan trodde man att man skulle liksom dra hem med Måns Elmelöva. Som vi har väntat, hörru. Du tänkte stå där, lilla Volvo. Jag bara, jaha. Där står du så bra, Volvo lilla bil. Jag tror att det här kan faktiskt bli utvägen för mig när det kommer till min snus. Jag tror att jag är redo. Alltså, röker du i min bil? Ja, vad jag vill, fattar du? Vet du vad, jag ska inte vänja med dig. Du måste sluta röka på den där. Alltså det finns inte typ en enda video, inte en enda film på dig när du tar den där i munnen. Det är så sexigt. Nej, det är inte det. Vet du vad, jag faktiskt tänkte göra en video om hur mobbat det är. Vet du, jag tar det du vet, innan. Nej, alltså du vet att jag säger literally i varje video. Jag bara, jag känner mig så jävla tacky när jag röker på den här. Men då till frågan, så du menar att du hellre ser mig med en fet norrländsk prilla under läppen än att sälja lite classy bär? Måste det vara något av? Det. Vänta, har du haft ett nikotinberoende? Nej, exakt. Men vet du vad jag har haft? Vet du fuck jävla svårt det är? Vad har du haft? Klamydia. Ja, det har vi allihop. Fem gånger. Jag skojar. Jag är immun nu. Ja, usch, men det var då, hörni. Nu ligger man inte längre. Jag har slutat med sånt. Vad fin jag är nu. Nu ska vi göra oss klar för ett litet glas bubbel i Sturebaren innan middag på Hallylska. Jag skulle verkligen egentligen behövt tvätta mitt hår, men jag orkade inte och han inte heller, så att jag satte upp det på det här viset så att jag ser ut som, vad heter han i Sagan om ringen? Leo, Leonar, nej jag vet inte. Fokus, för helvete, kamera, jävel. Jag tror jag har sett en Sagan om ringen film, en halv typ, och sen så har jag sett en eller två Harry Potter filmer. Tycker ni liksom så här att det är skandal? Många tycker det. Gillar liksom inte när det känns overkligt, förstår ni vad jag menar? Jag har vidvinkel på nu, ser du det? Fan vad nice. Alex visade mig, jag visste inte så att jag kunde höra här. Tack Alex. Ja, nej, men det blev ett snabbt glas här då i Sturebaren. Shocking, shocking. Det här är vårt nya. Sen ska vi båda på middag på Hallylska. Det ska vi. Trevligt. Trevligt. En torsdag. Torsdag. Ja. Alla dagar är bra dagar. Ja, ja. Hörrni, jag ska... Vad bra att jag kollar på en klocka som jag inte har. Inte haft en klocka någonsin i hela mitt liv, typ. Hörrni, jag ska på ett event med Indie Beauty om en timme. Så att, let's fix this face. Sen efter det ska jag på ett möte på Strandvägen 1. Vilket ni också får följa med på. Men först och främst, hörrni, put a fucking face on. Alltså, helt ärligt nu, mitt liv har liksom förändrats sen Alex visade mig det här. Alltså, ser ni vinkeln här? Det är liksom, det är så, det är en vid vinkel. Nej, men alltså jag fattar inte att jag har haft den här kameran så länge utan att veta. Alex har berättat det för mig också, men
jag och teknik, hörni. Jag får liksom inte mitt ansikte att se så mycket piggare ut än så här. Hallå. Tja. Tjo. Är det bakis eller något? Nej, fan, det är lugnt. Det låter inte som så. Nej, jag vet, jag är svinäs. Det är helt sjukt, jag vaknade upp och hade ingen röst typ. Nej, alltså det är ganska lugnt. Jag tror jag drog en sväng på Spybar och sen drog jag hem till 3, tror jag. Okej, jag är redo att dra. Alltså jag tycker typ det känns lite pinsamt att komma på event så här. De kommer ju bara, ja vad gjorde du igår? Jag bara, ja. Det sjuka är ju liksom så här, det betyder inte, min brorsa, ni hörde ju. Han ringde, han bara, men jag hör ju att du är bakis. Alltså bara för att jag låter så här, då är inte jag bakis. Så här låter jag när jag jobbar för att jag pratar så mycket med folk liksom. Så, nu drar vi. Vart är mina nycklar? Malin. Tjejen är likadana brallor som du har, fast bruna. Är det sant? Jasså, vilka var snyggast då? Ja, tack. Vad sa du? Jag gillar ändå hur observant du är liksom. Okej, det där är absolut sjukaste taxiresan jag har haft i hela mitt liv. Han ville verkligen berätta, han ville prata kärleksproblem liksom. Ska vi se, här är det tror jag. 71C. Okej. Nej, men det är ju inte här. Här är det. Jag fattar ingenting. Det är 12 minuter sen också. Ringde jag på där nu eller? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning om hur jag kommer in. Nu. Hej. Hej. Nej, men hej. Gud, jag är så hes. Jag hör det. Jag inte, du behöver inte prata. Nej. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving. Här inne är det då falafflar. Hur kul som vi ska lägga på salladen. I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Okej, så hörni, vi lämnar eventet. Eventet är inte helt klart än, men jag måste iväg på mötet. Jag har ett möte på Strandvägen. Eller ett möte. Det är ett möte blandat med en vinlunch. Supertrevligt. Så vi ska knata dit nu på en gång och ta ett glas i solen och snacka lite business, hörni. Prata lön. Ja, det är jag är med bara av. Bra med eller? Leo slusen. Han vill ju igen det. Leo skulle ut på en PV. Kommer in och beställer en galopp. Det går bra. Jo då, allt kommer med på vloggen. Nej, för fan. Det är lugnt. Det blir du är snygga. Nej, men det är lite så. När. Det låter hur jävla nice som helst. Slutet vecka 26. Installera er. Kör vi igång den här feta festen. Bra PV! Otrolig PV! Det bränns så mycket kalorier nu. Det blir kalorier in i stället. Exakt. Du har inte så mycket enheter nu. Ja, men en och annan. En och annan. Det här hatar du inte. Nej men alltså, vad fint man. Det har varit inte så bra. Jag såg det direkt. Bara vad fint. Det såg ut som en mamma. Lite vin i solen. Yay! Bloody Bloody Mary för mig, yes, tack. Bloody Bloody. Beställt här in vet man. Jag gillar inte ens Bloody Mary. Hoppas det där gör din röst. Mjuknas upp lite. Finns det helt när jag kommer in på eventet. Det är bara morsor och typ träningsprofiler.
Och jag bara, hallå, de bara, hur mår jag? Bara, lite bakis. Det är typ som jag en vanlig dag. Ja. Hur mycket röker du egentligen? Nej, jag har aldrig rökt hela mitt liv. Men du har ju inte alltid varit så där hes. Det kommer kräket, menar du? Ja, det är det jag försöker säga. Men det är tydligen sexigt vad hes jag har. Det är en marulkind med trippel och mac and cheese. Nej, men jag måste säga det till kameran. Jag kommer till... Varta? Strandvägen. Vi kommer till Strandvägen och jag bara, men gud, vad äter du för någonting? Jag bara, jag vet inte, jag tror bara det dyraste på menyn. För att de visste att det var bjud. Nu kom Hugo Rosas med en flaska husets. Skoja. Gillas inte. Gillas inte. Alltså, du är så vidrig. Alltså, du vill ju verkligen bli en riktig jävla, vad heter det? Housewife. Ja, men skulle inte dricka husvin då. Men alltså, så här, eller hon gick så mycket igång. Hallå. Nu fick vi en tippel, Lara. Nej. Jo. Hugo. Köper du huset? Det är huset. Är huset vin? Är det här huset? Det är huset. Jag drog en flaska krig till tjejen. Fan, det var ju ganska otajmat. Jag hade ingen aning. Det här är jävla imponerande. Det här imponerar inte alls. Det blir att spotta i glaset. Det är en lång lunch. Det tar aldrig slut. Nej, varför är jag full? Klockan 16.00. Gud, jag är inte full. Jo, jag är absolut på pickalurven. Det här mötet gick jättebra. Så här, jag ska inte säga för mycket. Jag är supertaggad, men jag vet inte vad som hände med det här lilla mötet. Liksom, man kommer dit och det är liksom, det är vin och det är Bloody Marys och det är drinkar, det är espresso martinis och sånt. Så jag bara, men gud, jag ska jobba några timmar. Jag måste typ hem och sova eller någonting för att liksom så här recharge. One eternity later. Så hörni, oj vilket jävla dåligt ljus. Jag är redo, jag ska nu, ja, som ni ser så är jag hemma. Nu ska jag ner till Sturebaren och ta en drink med några vänner. Och sen ska vi köra en middag på Hallwylska. Jag har jättelite kameraminne kvar på telefonen, så att jag kommer inte ta med er. Därför kommer jag avsluta den här videon här. Jag hoppas ni tyckte det här var enough. Ni dör nog inte över att inte se mig kröka en kväll till. Hörni, tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, like och kommentera, så ses vi i nästa video.